Till Partillebohallen på västkusten, Sävehof mot isländska Höjkar, avslutande omgången i gruppspelet av Champions League. Sävehof redan klart för slutspel, men det här ska ändå bli roligt, för vi såg på bortaplan Höjkar är ett riktigt, riktigt underhållande lag. Sävehof dessutom har visat riktigt, riktigt bra form. Är du förvånad över att det gått så bra? Nej, det är jag inte, men Sävehof har löst vissa saker. De har vunnit hemma och de har tagit två poäng på bortaplan, en poäng i Frankrike och en på Island. Och det krävs för att man ska kunna vara bland de två bästa, och nu är de klara redan innan sista omgången är färdigspelat, men det är ingen överraskning för mig. Nej, så skönt att inte behöva fundera över seger i sista omgången, ändå klara för slutspel. Bortamatchen mot Höjkar, 35 lika, detta efter stor underhållning, och det var en par riktiga trollgubbar man fick se i Höjkar, de spelar rolig handboll. Ja, alltså Höjkar är ju ett lag som har varit ute och spelat internationellt, och de har ju de här ungdomsstjärnorna, många av dem som vi kommer att se idag kommer från Höjkar, som var med när Island vann junior-EM för något år sedan, och bra tryck i spelet, bra spelvändningar och väldigt, ett par, tre, fyra riktigt fina spelare. Ytterligare en toppmatch alltså i SVT 24 Champions League. Frågan är hur Sävehofs tränare Rustan Lundbäck resonerar inför matchen. Ja, det är en befogad fråga du kommer med, Fredrik, där. Rustan Lundbäck, tränare i Sävehof. Hur resonerar ni egentligen inför matchen? Nej, vi vill gärna vinna. Det är viktigt för framtida ranking om vi får spela mer i Europacup. Så det blir viktigt, och då räknar man poäng också. Sen har vi ju bara förlorat en bortamatch, så vi nöjer oss gärna med en förlust. Det får räcka. Kommer ni att experimentera en del i laget idag? Nej, inte experimentera direkt, men det är ett sargat Sävehof nu, så vi får se. Det blir nog många spelare som får spela idag i alla fall. Spelare att hålla ögonen på idag? I motståndarna? Nej, hos er. De vi inte har fått följa så mycket nu, om man har följt tidigare tv-sändningar. Jan Lennartsson, Robert Johansson på kanterna. Det är någon, och så... Nej, det är nog de jag vill nämna i första hand. Jonas Larholm har haft ryggskott. Kim Andersson halsfluss. Ändå spelar de. Är du förvånad? Nej, jag tror väl inte att de är så illa där, för då tror de inte att få banan. Men för Sävehofs del så gäller det att ta varje chans till internationellt spel. Och det här är ett bra lag de möter, och de har allt att spela för Höjkar. Och det lägger man i sin erfarenhetsbank, och det gör att man går stärkt och inte nästa i åttondelsfinalen. Och eftersom du är den stora experten i det här gänget, så kan du redan nu berätta hur det kommer att se ut. Under matchen, ja. Ja. Jag tror att vi kommer att se en match i väldigt högt tempo med mycket spelvändningar. Islänningarna är modiga och spelar vad vi kallar för smuggelhandboll, med mycket inspel till linjen och mycket avtal 2-2. Individuellt väldigt, väldigt skickliga. Är smuggelhandboll man lär ut fortfarande i svensk handboll? Ja, det ser vi internationellt med inspel i backen, och man trär in bollarna. De har en väldigt duktig linjespelare. De är dock inte speciellt bra i försvaret, det kommer vi också få se. Ja, det får vi se. Smuggelhandboll har inte tagit Sävehof till den plats i gruppen där de ligger, utan regelrätt svensk handboll. Just nu på andra plats i gruppen, och med tanke på målskillnaden så kommer Kiel att återfinnas i topp av den där tabellen även när vi summerar Champions League-gruppspelet. Kretei och Haukar just nu 3 poäng var. En seger idag för Haukar. Höjkar, ska jag säga, ger dem bättre rankingpoäng inför nästkommande Champions League. Ja, åttondelsfinalerna, de lottas på tisdag i nästa vecka. Vi ser förstås fram emot det, för vi kommer att följa slutspelet, och det finns ett par riktigt härliga motståndare som väntar Sävehof framöver. En åttondelsfinal som spelas den 5 respektive 12 december, och som vi förstås sänder på SVT 24. Nu koncentrerar vi oss på Höjkar mot Sävehof. Chris Ehrenstam, varsågod. Tack för det. Vi tar och tittar på laguppställningarna, och vi börjar med hemmalaget Sävehofs laguppställningsspelare att hålla ögonen på här. Naturligtvis Kim Andersson och Jonas Larholm. Men vi nämner 3 spelare idag att titta lite extra på. Vi börjar med nummer 11 Erik Fritsson, som har imponerat under säsongen. Håll också ögonen på nummer 9 Patrik Fahlgren. Håll också ögonen på Kim Andersson. Vi börjar med Erik Fritsson. Erik Fritsson är ju en spelare som har gått från klarhet till klarhet. Det är väl ingen direkt försvarsspelare, men en härlig offensiv och ett fint samarbete både med Kim Andersson och med Jonas Larholm kanske framförallt. En spelare som ni måste lära er namnet på, det är nummer 9 Patrik Fahlgren. Ja, han fick ju sitt stora genombrott här mot Kina. Han var kanske bäst på banan, men han är ju inte färdig på långa vägar. Men en stor talang, och kommer säkert att varva en hel del mellan bra och dåliga saker. Men utan tvekan en av Sävehofs absolut största talang. Det
kryllar av talanger i Sävehof. En sådan är nummer 3, Kim Andersson. Ja, alltså Kim och Jonas Larom är ju de som är etablerade och de som redan har spelat hem ett UVM-guld och spelat i landslaget i ett par mästerskap. Va? Och det är klart att Kim och Jonas, de är redo för nästa steg. Isländska höjkar ställer upp med följande uppställning. Spelare att hålla ögonen på här. Det är nummer 4 Hallgrimsson, nummer 18 Olafsson och nummer 20 Svabarsson. Och vi kan väl börja och prata om nummer 4 Hallgrimsson som är en storskytt. Ja, Hallgrimsson var ju den som förde Island till seger junior-EM och är ju den som förväntas ta över efter kanske en av världens bästa spelare, Olaf Stefansson. Bra skott, bra genombrott och ser ganska komplett ut. En riktigt, riktigt bra spelare. Vi går vidare. Pratar om nummer 18, Olafsson. Vilken knorr han har. Ja, alltså i matchen på Island så hade han ju en sanslös lekstuga och visade upp ett register som man knappt hade sett innan. Och hade stor lekstuga med båda servosmålvakter. Han får nog inte riktigt lika mycket utrymme idag, ska jag tro. Och slutligen håller ögonen på nummer 20, Svavarsson, som spelar som mittsexa. En spelare som också spelar i det isländska landslaget. Ja, slitvar, kämpe och jättefina rörelser på linjen. Och vi kommer att få se otroligt mycket inspel till honom idag. För Höjkars del så hoppas jag att han är lite mer aktiv än vad han var på den bilden. Ja. Ja, i ärlighetens namn så kom Sävehof undan med blotta förskräckelsen uppe på Island. 35 lika blev alltså resultatet där, och där ledde Höjkar under stora delar av matchen och var egentligen det bättre laget. Ja, det var det får man ju säga, även om Sävehof hade vissa plusfaktorer också. Men slutet av matchen har de ju allt med. Ligger under med 3 månader, 80 sekunder kvar och får ändå krysset. Så det, den ska man ju vara tacksam för, och det var den som gjorde att man är klara nu. Domarna såg ni presenteras där grafiskt. De heter Reisinger och också Kaschütz kommer ifrån Österrike. Då ska det hela till att börja. Än en gång för nytillkomna tittare. Sävehof i svart mot isländska Höjkar. Ja, det är inte fullsatt, men det är ändå en hel del åskådare på plats. 4 landslagsspelare har Höjkar. En spelare som inte har nämnt är målvakten nummer 12, Gudmundsson. Ungt, mycket lovande lag Höjkar. Jag måste säga att jag är ruskigt imponerad av de här isländska klubblagen. Inte speciellt mycket folk på Island. Det är ruskig konkurrens inom sporten. Ändå producerar man nya stjärnor vecka ut och vecka in. Ja, de får framförallt fram väldigt fina typer och explosiva spelare med bra register och med ett stort mod. Och det är det som isländska landslaget har levt på egentligen i alla nivåer, oavsett om det är ALU eller I-landslag. Det är att man har en stor energi och man har en stor lidelse för idrott. Om vi pratar A-landslag, hur pass bra Island då? Island är ju tyvärr nu på väg ner och Olaf Stefansson, som ni nämnde, har ju tackat nej till landslag. Flera av de gamla spelarna, Patrik Johansson och så vidare. Så de börjar nog om nu. Så World Cup är nog lite grann en omstart för dem nu som börjar i Sverige nästa vecka. Det var det negativa det om A-landslaget, men det ser ändå positivt ut med tanke på att juniorerna vann EM så överraskande för drygt ett år sedan. Ja, vi har ju 2 spelare med här idag. Den är Hallgrimsson och även Gudrunarsson, spelföraren som var med och vann EM för ett år sedan. Och de producerar väldigt mycket spelare i både Tyskland och andra ligor och producerar oerhört mycket spelare till de internationella ligorna. Höjkar kommer att ha avkast. Ja, härligt att se att Sävehof ställer upp med Kim Andersson och Jonas Larholm, för att nämna 2. Även Jonas Ernelind, trots att man har stora problem med skador. Hur slitet tror du att Sävehof egentligen är? Jag tror att de är väldigt, väldigt slitna. Jag tror att de är. Det här är egentligen det sista de gör nu. Sen får de en möjlighet att rehabilitera sig ett tag och i inväntan på åttondelsfinalen och annat spel i Sverige. Jag tror de är väldigt slitna. Det borde de vara. 1-0 Hallgrimsson för Höjkar. Det kommer att vara väldigt mycket spel ut med Höjkars högerkant. Jag vet att det är många i Tyskland som bevakar just Hallgrimsson, Olafsson och också Svavarsson, som har fått beteckningen, benämningen Gyllene trio faktiskt.
Ja. Alla fyra här, de tre plus målvakten är med i landslaget och flera av dem är väldigt unga. Atterell kommer igenom där, bra räddning också ifrån Gudmundsson, kontringstillfälle då för Höjka. Hallgrimsson. Fritsson till Lennarsson som kan kvittera. Ja, det är böljande handboll och det är förhoppningsvis så här det kommer att se ut. Ja, det är båda lag. Jag tror att Sävehof kommer att trycka på idag också. Och vi vet med säkerhet att islänningen kommer att göra det. Hoppas bara att det inte blir en match med för mycket tekniska fel. Alltså, tempo är all ära, men det ska vara med bra klass på det också. Det är mer roligt att se på det. Hallgrimsson, Gudrunarsson. Det tar ju nästan en halv minut att uttala alla de här namnen, de är så långa. Tröjdragning, därav avblåsningen. Pall Olafsson heter coachen, tränaren i Höjkar. Svår passning där till Borisson. Lennartsson till Larholm, till Atterhäll och det är en fin räddning utav Gudmundsson. Men på returen så gör Larholm mål, 2-1 för Sävehof. Man har börjat ganska starkt, islänningen har redan gjort en 2-3 tekniska fel. Här har Sävehof lite flyt på att returen kommer rätt ut även om inte Jonas har först utgång sig. Första varningen i matchen. Lennartsson som får den, nummer 17. Janne Lennartsson. Hallgrimsson, Olafsson. Gudrunarsson, Hallgrimsson. Vi ser Sävehof här och lärt sig från första matchen att man ger ju den här Hallgrimsson mycket mer bevakning. Och det krävs. Miss därifrån Thorisson. Lindberg. Larholm. Kim Andersson. Ja, bra omställning här av Sävehof från försvars till anfall till försvarsposition ska jag säga. Och det där är så oerhört viktigt inom dagens handboll. Att man springer hem, ja. Mm. Ja, det är det. Springer man inte hem så är man helt såld. För att de flesta lagarna slår till blixtsnabbt när det väl bjuds läget till. Thorisson, Hallgrimsson provar skott i svårt läge. På returen Svavarsson. Kim Andersson. Det är skönt att han tar de här initiativen även om det blir missar. Ja, det är det ju. Han ska skjuta. Det är där utifrån han ska skjuta. Olafsson. Olafsson. Ja, han är otroligt bra i läget. Det är just att han har gjort, alltså han är väldigt duktig på små ytor och små vinklar. Han hittar det lilla hålet vi ser här, var en jättedålig vinkel. Där ska i och för sig Blad stänga till, han står och väntar men han ska släppa luckan till. Det gör han inte. Men han hittar de små luckorna. Vad säger de om att Robert Blad, Anders Torp, nyförvärvet börjar i målet? Ja, det är väl jättebra att han får den chansen och får rutin och spela i Europacupen. Sen har väl Sandström och han har varit ganska jämngoda den sista tiden i alla fall enligt Rustan Lundberg. Larholm gör mål. Det är kvitterat 3-3. Larholm är fantastisk under säsongen. Eget initiativ därifrån Gudrunarsson. Där läget fokuserar man för mycket på skytten och glömmer av honom. Och han gör en bra prestation, han fintar passning och springer emellan två Sävehofare. Han är lite mer speltekniskt här nummer 6, också en stor talang.
Lennartsson. Det är ribban. Tredje gången man träffar målramen i Sävehof i början av matchen. Ja, det är härligt att skåda. Jag kan inte låta bli att tycka om den här killen trots att han är en motståndare, Hallgrimsson. Han gör en jättebra grej där. Han går fram och så precis i skottögonblicket så viker han, vi ser det på bilderna, viker ifrån försvaret och får då hela målet att skjuta på. Det blir en skytt av riktigt internationellt snitt den här spelaren, tror jag. Larholm, Kim Andersson, Lindberg. Lite smånätspel, stillastående i Sävehof. Lindberg, Kim Andersson. Finta bort målvakten. Målramen är i vägen igen. Bra jobbat i defensiven där av Lindberg. Så där vill vi se Lindberg och kompani. Ja, bra hemma. Larholm till Kim Andersson som rullar vidare där mot Lennartsson. Och nu är det mål. Jag har pratat mycket om Islands förmåga, eller Höjkars förmåga framåt att spela handboll, men vi ser också här deras brister, att de springer dåligt hem och de är rätt dåligt organiserade i försvarsspelet. Då kan Sävehof spela på tålamod och vänta rätt läge, så ser vi att Kim fick hela målet att skjuta från flickans stolpen, men det är ett bra spelupplägg. Ser ut att vara rätt så billigt i målet ifrån Dorisson. Jag vet att Sävehofarna var lite oroliga faktiskt inför matchen, trots att den inte gäller allt för mycket, för man var oroliga på så sätt att Höjkar är ett lag som passar oss illa, sa man. Kontring Kim Andersson. Ja, det är bra. Ja, alltså de passar dem säkert illa på det sättet att de spelar inte speciellt strukturerat spel. De spelar på samarbeten 2-2, mycket alltså, äckliga inspel och med stor individuell skicklighet. Så de är rätt svårlästa. Rustan sa ju bland annat att de är lite grann som Dalibor Dårder allihop, och det ligger väl lite grann i det. Ja, bra uttryck. Dalibor Dårder, en profil i elitserien. Kim Andersson, förlåt Per, jag måste bara berätta det här om Kim Andersson. Jag vet att Kiel var lite oroliga för honom i bortamatchen när man lekte med Sävehof. Måste ta mycket mer initiativ, sa man till Kim Andersson. Och efter det så har han faktiskt tagit mer initiativ och utvecklats. Jo, man liksom tänkte själv att han kommer ner i Ossiall så hänger det en 5 meter hög banderoll där det står och välkommen Kim och allt med det. Vad stod i tidningar, både i svenska och tyska tidningar. Det var helt enkelt för mycket för honom. Men han har ju visat ju här efter det flera gånger om att han är en riktigt, riktigt bra spelare. Bra, Per. Vi såg också Gudrunarsson göra mål där, sitt andra i matchen, 7-5. Tänkte du också säga någonting tidigare? Okej. Okay. Reducering, Jonas Larholm. Jonas Larholm visar vi så på bilden att han skjuter centralt, får isär deras mittförsvar, och det var han ju helt enormt strålande uppe på Island. Gjorde en 6-7 mål i den zonen. Larholm som ligger på 15:e plats i skytteligan i Champions League. Nytt gult kort, varning. Hallgrimsson. Trångt i mitten, kontringstillfälle. Fritzson har med sig Atterhäll som alltid med där framme när det handlar om kontring. Han älskar det. Vi har sett en stor skillnad här nu, det är att man är bättre förberedd på de här inspelningarna via golvet till Sabarsson på linjen. Får man väl fatt i en sån golvstuts och tar upp den, så kan man lätt kontra, för då har man samtliga motståndare stillastående. Man har tagit bollen 2-3 gånger nu. Björnsson, Dorisson, Gudrunarsson, Hallgrimsson. Ja, skönt för Robert Blad att göra den räddningen. Ja, det var det. Ja,
Kim Andersson. Ja, det är bra. Det inspelet måste man hitta. Höjkar spelar ju lite grann med huvudet under armen och rusar ut i flera positioner, springer i sidled, och vi ser där på bilderna två man ute. Och det är konsekvent spelat, och det gjorde man på isen. Man hittade den, också den ytan bakom där. Deras tre är inte tillräckligt bra. Vänta underläge 5-7 till ledning, 8-7. Fritzons första mål var det i matchen. Här blir det ett straffkast för att en Sävehofspelare täcker innanför, och det är sånt där gränsläge där det, både vi ser här, det kan både vara straff och det kan vara styrmefaul. Det såg mer ut som en styrmefaul här. Men jag tror att det är extremt svåra situationer att bedöma när det går så snabbt som nu. Olafsson mot Blad. Säkerheten själv. Kontringstillfälle då för Höjkar. Det här verkar bli en målorgie. Ja, det kommer det säkert att bli, och det är ju redan väldigt mycket mål. Inget av lagen har direkt spelat något imponerande försvarsspel. Inget av lagen är speciellt bra hem. Sävehof då ändå klart bättre hem än vad Höjkar har varit. Höjkar har varit bedrövliga hem så här långt. Jag tror ändå det att Höjkar vinner på den här matchbilden. Det är mycket spring och mycket spelvändningar. Jag tror att de vinner på det. Om Sävehof börjar spela taktiskt, drar ner tempot när det krävs och så vidare, då tror jag de får mycket, mycket svårare Höjkar. Gudrunarsson. Borgsson. Olafsson. Oj, som gillar när det blir en mot en situationer. Ja, Per. När du satt och kollade på förra matchen i efterhand på video, så sa du till oss sen senare att Olafsson, det spelet han visade upp där, det var absolut världsklass. Ja, det var det ju. Alltså, jag vet inte om det var en lyckoträff för honom, men det måste ju vara någon form av max nästan. Va? Han lyckades ju med allting, med flippar och knorrar och små lägen och genombrott, och det var en fantastisk prestation. Då. Bra prestation också av Blad som räddade tidigare. Borgsson går själv på genombrott. Blad räddar igen. Det är utdömt straffkast. Man ser att de är riktigt, riktigt modiga islänningar. De tvekar inte, utan de går rätt in i hålet och vill komma igenom. De spelar hela tiden rättvända på mål. Därför de jobbiga möten. Olafsson lobbar in den bollen. Det är 9-8 för Höjkar. Det är alltså extremt mycket mål så här långt. Det är 17 mål på 13 minuter. Och det laget som börjar spela försvarsspel, får lite målvaktspel, kan nog förmodligen ganska lätt dra ifrån. Kim Andersson, Lindberg, Lennartsson, Andersson. Ja, starkt av Kim Andersson. Det är den här typen av spel som Sävehof visar upp nu. Då kommer islänningarna aldrig hänga med. Här är det dessutom en given tvåminutsutvisning innan han kommer loss Kim och skjuter mål. Men det blir lite rörelse, lite tanke bakom det. Lite mer spel över hela banan. Då kommer Sävehof köra över dem. Björnsson och Blad har nu räddat i ett par tillfällen på slutet. Det är härligt att se. Kontringstillfälle igen då för Sävehof. Lindberg. Till Atterhäll, och det är givet straffkast, och det borde vara en tvåminutare också. Ja, gemensam blir det. Ja, så det är de här situationerna också som är jättesvåra. Jag ser den på reprisen då. Va? Det är, som jag säger inte att Atterhäll gör det, men som kantspelare så är man ofta rätt sugen på att hoppa lite på höften och komma ur vinkel, och för målvakten blir det jobbigare, och så kan man ha en straff i bakfickan också då. Va? Och det är ju jätte, alltså han går dit, stannar han upp, stannar han inte upp innan Atterhäll hoppar. Det är svårt att se. Larholm då mot Gudmundsson. Två minuter för Olafsson. Ja. Det
är rätt skön inställning också i Sävehof. Larholm borde kanske ha vilat idag med tanke på det tuffa spelschemat som finns framöver också. Men han ville så gärna spela. Främsta målskyttarna i matchen, Larholm har gjort 4 mål. Så går man ut och punktmarkerar Hallgrimsson. Och det där gör han riktigt bra, Ingulfsson som har kommit in istället för Olafsson. Jag tror att, om jag kommer till vad du sa Chris, att jag tror att om man är ett etablerat stjärnlag och storlag som har varit ute i cupen under många, många år, då gör man så att man ställer över kanske en 6-7 spelare. Det tror jag de flesta lagarna hade gjort. Men Sävehof är ju inte i den situationen. De är ju på väg att bygga upp någonting som ska bli väldigt, väldigt bra. Mm. Så att när de blir ett etablerat och om de blir det så kommer de säkert också i den situationen ställa över folk. Oj, kroppsfint där av Lindberg, men hur gick det med Gudmundsson? Var ingen fara. Nej, det tackar vi för. Och Lindberg är också snabbt fram och ber om ursäkt samtidigt som det är en skada på Larholm. Larholm är inte den direkt som brukar ligga ner och gnälla, så han måste ha fått sig en ordentlig smäll. Du kan köpa biljetter i handlägg i vittrummet, 140 kronor. Härnäst väntar ju spel också i World Cup för Larholm och Kim Andersson. Ja, det börjar ju redan på tisdag. Det är inte mycket vila för de här spelarna som nu ska vidare till landslaget. Ja, just därför jag tänkte på att det var starkt av dem att spela i matchen här. Ja, men de älskar ju handboll, vet du. Alltså, de är ju... De älskar handboll. Men det är härligt att höra. Ja. Man fortsätter med sin punktmarkering. 50 sekunder kvar av utvisningen. Gudrunarsson. Ingulfsson. Det där är en rutinerad räv, den där Ingulfsson är en 35-åring som mycket många rävar bakom öronen. Riktigt irrationell uppe på isen. Spelar de bra tålamod i Island och spelar nästan ut den här utvisningen. Och gör mål i slutet. Ja. Man gör mål också när det bara är 5 sekunder kvar av utvisningen trots att det står 52 där uppe som har ändrats nu. Ja. 11-10 till Höjkar. Björnsson var det som gjorde målet. Samtidigt så gör man ett målvaktsbyte i Sävehof. Per Sandström kommer in istället för Blad. Larholm tillbaka i spel också som ni kan se. Långa anfall direkt. Det skjuts i parti om minut. Det skjuts nog igen, ska du se. Mycket snyggt spel. Lennartsson, jag är mensan 11 lika. Anders Hellevin, Janne Lennartsson. Gör sitt tredje mål. Sen har vi ett målvakt i nummer 1. Per Sandström. Hallgrimsson, Gudrunarsson, Borisson. Och själv på genombrott där Hallgrimsson. Hallgrimsson, ja, vilken profil. Turkas nummer 2, Hallgrimsson. 11-12. Alltså mot en sån spelare som Hallgrimsson så måste man se till att vara bättre samlade. Får han man så har han alltså är duktig på att vika sig åt ett eller andra hållet. Om man ser till situationen som var måste man ha en Sävehofare som täcker i djupet också. Kim Andersson. Med kraft. Det var kriterat på linjan nummer 3, Kim Andersson.
Gudrunarsson. Olafsson. Bra. Ja, bra läst av Kim Andersson. Och han fixar det också själv. Men en som fixar det är målvakten Gudmundsson. Det är också härligt att se, han är på ett underbart spel med Kim. Han sliter bakåt och han kontrar, han snor bollar och han är överallt. Nu kommer han igen. Och spelar fram Fritsson. Som är mål. Jag menar, det här är ju träningspass där man har sagt till varandra ungefär: grabbar, nu ska vi bara spela offensiv handboll. Ja. Ja, med den här metodiken som Höjkar nu har, alltså det, då blir det nog väldigt tufft att vinna här idag. De måste stänga igen någonstans och de måste bli mycket mer vårda bollen på ett bättre sätt. Va? Här går de bort sig i var och annat anfall. Så det är antingen, som det sett ut, Chris, så är det ju antingen mål eller kontring emot. Atterell lite nonchalant där. Gudrunarsson var det som tog bollen. Dorisson, offensiv fall måste det vara, blir det också. Någonting som han har börjat blåsa mer och mer för i det internationella spelet. Det såg vi i OS-larvet av Lindberg. Nu är det en riktigt dålig handbollsmatch. Båda lagarna spelar i ett tempo som de inte behärskar. Och nu är det ingen sevärd handboll direkt. Det var det väl en fem tekniska fel under loppet av en minut. Du som gammal handbollstränare, inte minst i Alingsås handbollsklubb, grimaserar illa. Nej, men så här vill man ju inte se det. Alltså för Sävehofs del så spelar det ju mindre roll i och för sig. Va? Men för Höjkar här, så där en kuppvinnarplats står på spel, så får man ju se till att balansera upp sitt spel bra mycket bättre. Det är Vilda Västern. Svavarsson kommer att få ett straffkast. Det är starkt gjort av Svavarsson som också blir en två minuter där på Sävehof-spelaren. Där såg vi den typen av inspel. Lågt inspel och Svavarsson är på plats. Och det är väl Joakim Stenqvist som har kommit in och står på fel sida. Olafssons fjärde mål i matchen. Kim Andersson. Fall här tycker man i Höjkar. Larholm kommer armen upp, nu måste man avsluta. Bollen tar på foten. Larholm spelar till Fritsson som får bollen på foten. Ingen avlåsning eftersom Höjkar har bollen, men det där är riktigt bra. Kim Andersson tycker jag är kanske den främsta hittills i Sävehof. Ja, han visar en enorm vilja. Larholm fintar och avslutar i andra momentet 14-13. Sevontröjningen 14-13, 14-13, målskytt nummer 7, femmålskytt Jonas Larholm. Jonas Larholm, som är en spelare så vi hoppas och tror väldigt mycket på. Magnus Wislander sa innan säsongen att Larholm måste ta inte bara ett utan två steg den här säsongen, annars så blir det inte den storspelaren av honom som vi har förväntat oss att han ska bli. Nej, men han har nog tagit, alltså det tar ju lång tid att bli en riktigt internationell spelare, men jag tycker att han tar steg för varje vecka, varje månad, varje gång man ser honom.
Men Wislander har väl ändå en poäng här, för han har väl tagit de där två stegen. Han är ju bra mycket bättre. Ja, han är, ja det är han, men det krävs nog mer än två steg för att komma dit. Men alltså det, man vill ju se spelare som man tror på, som är stora talanger, vill man ju se att de utvecklas i lagom takt. Och men det här är ett sätt att spela Champions League, och han kommer att spela i toppen av svenska elitserien. Sen blir han en proffs en dag, och då kommer det steget. Sen kommer landslaget och sen lägger Löfven av. Och då kanske den som tar över. Grövsson. Svår boll där till Hallgrimsson. Har man lite tur i höjkar. Sandström till Apterhäll. 3-2 läge här för Sävehof. Lennartsson. Ja då, bra. 15-13. Det är en stor skillnad i matchen, och det är att när, som nu spelbilden visar, det är att när Sävehof blir av med bollen så är man mycket, mycket snabbare hem. När Höjka blir av med bollen så är man inte hemma överhuvudtaget. Det är en stor skillnad. 2 minuters utvisning drabbar Mikael Moen. Då rullar man precis som man ska göra när man är hemma med Sandström. Räddar, härligt. Ja, firat. Jag lurar honom på kanten. Men annars spelade Höjka rätt där. Ja, men de fick ett lite pressat läge. Jag hade inte släppt honom i läge helst om jag fick välja av de spelarna de har på banan. De skulle rullat en gång till. Mm. Intressant. Med tanke på det du säger så var det kanske ett medvetet val då av Sävehof att man ville ha honom på avslutning. Jag är helt övertygad om att det var. Bra. Så Fahlgren in också, nummer 9 i Sävehof. Kommer han igen. Täcker han också ut bra, så han tvingar nummer 6 Gudrunasson att stå en skruv, och då blir han flack. Fahlgren. Apterhäll. Fahlgren som var så himla bra mot Kiel. 25 sekunder kvar i detta nu av utvisningen. Smäll i ansiktet där, Larholm. Sävehof är fulltaligt. Gövsson, Hallgrimsson, Björnsson. Det är rutinerat av Ingolfsson, det såg inte så farligt ut. Nej, där lägger han in armen runt försvararen, och där söker han straff. Vi ser det på reprisen. Där lägger han in den och får en rätt billig straff. Men samtidigt är han rutinerad och han går på en ung spelare. Det är, så är du. Ja, härligt Per Sandström. Sandström som har varit väldigt bra i Champions League, inte minst i hemmamatcherna. Lite svårare på bortaplan. Ja, och man har gjort ett inspirerat inhopp här och tagit ett par fina avslut. Fahlgren till Fritzson. Starkt av Fahlgren. Jätteduktigt.
Så det är just det där som är kul att se. Va? Man går fram, man attackerar, man får på sig två spelare. Man har en spelare på linjen som kan ta bollen med en hand som är ett måste i det här läget, som Fritz gjorde. Så kan han inte ta den med en hand så kan han aldrig få det inspelet. Han håller bort försvararen med en hand och tar varandra. Ingelsson. Det är snyggt inspel där från nummer 6, Gudrunarsson. Underbart! Ja, det är det. Oj, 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 det var så ut att vara en riktigt ful grej utanför bilden. Alltså. Olafsson drabbas av sin andra 2 minuters utvisning. Därmed en till och han har gjort sitt i matchen. Ja. Jag tycker nu matchbilden har förändrats lite grann det sista till det bättre. Lagen är lite mer återhållsamma när de trycker och det har varit lite mer rejälare uppställningar i spelet. Och det... Oj, fint spelat. Där drar man isär och så får man loss Fritzson och nu spelar man på den ytan som blir över då. Det blir ju ett jätteläge. Här står inställningarna totalt fel i försvaret. Så punktmarkerar man Hallgrimsson under tiden Olafsson är utvisad. Ingulfsson, vänstra stolpen rutinerat. Det är de här vänsterhänta spelarna som de har här med Hallgrimsson och Ingulfsson och Olafsson som är ju de spelarna som är till mest besvär för Sävå plus han inne på linjen. Atterhäll. Ja, bra. Snabbt uppfattat såklart det va? Och så ett utspel till Atterhäll. Men det är ett huvudlöst försvarsspel av Höjkar i båda de här anfallarna har varit en man. Båda de försvararna har varit en man, det ska jag säga. Om du hade varit målvakt i antingen Sävehof eller i Höjkar, hade du varit irriterad då på dina försvarsspelare? Ja, som isländsk målvakt hade jag ju varit hejlös irriterad. Det är bra. Men alltså, det här är ju inte lika farligt va? Men... Torisson, Gudrunarsson. Ja, bra att han är på bollen där Sandström, annars så hade det blivit mål. Naturligtvis, men det kunde också blivit så att bollen hade gått till inkast. Fritzson gör mål. Och jag lyckas även göra 3-0 på utvisningen genom att spela oerhört disciplinerat med bra tålamod och man spelar loss Fritzson än en gång. Och vi ser återigen prov på den tekniken där man håller ner en arm och tar bollen med den andra. Fritzson som därmed är den främste målskytten i matchen. 6 mål har han gjort totalt. Oh, den sitter i krysset. Härligt mål. Ja, det är skön den där, Olafsson. Där fläskar han upp den i krysset. 16, 19, 16. Det finns några riktiga klassspelare i Höjkar. Det finns desto fler i Sävehof därav att man leder 19-16 och också kommer att gå vidare i Champions League. 1:15 kvar innan det är att vi har halvtidspaus. Sitt kvar i pausen. Vi ska prata om framtiden här för Sävehofs del. Vad händer framöver när det handlar om Champions League? Vilka vill man ha? Vilka kommer man att kunna få? Det är lottning på tisdag. Hallgrimsson. Ingulfsson. Gudrunarsson till Ingulfsson. Svår vinkel, får ändå in bollen där. Synd för Höjkars del att det kom en så tidig avblåsning. Straffkast där för Ingulfsson. Som har stått för ett mycket pickt inhopp i matchen. Han håller honom i arm och tröja. Han täcker dessutom innanför målgården. Johansson är det som kommer att ta hand om straffen.
precis i alla fall han sett till så att defensiven blivit så himla mycket bättre i Sävehof. Ytterut på högerkanten finns det, så provar han en riktigt svår grej där, Larholm. Sekunder kvar, det är avblåst. Det är 19-16 efter den första halvleken. Om man nu inte får ett frikast, nej säger domarna. Det innebär att det kommer att vara 19-16. Tiden var faktiskt ute där innan han avslutade. Så det hade nog inte godkänts det målet, men man vet aldrig. 19-16 till Sävehof som alltså har förbättrat sin defensiv under de avslutande minuterna i den första halvleken. Annars har det varit oerhört anfallsglatt, och för att tala klarspråk så har man i stort sett struntat i försvarsspelet i de båda lagen. I pausen så ska vi prata om eventuella motståndare för Sävehof i Champions League. Statistiken ifrån den första halvleken talar om att det har varit väldigt många skott också. Effektivt på 6 meter, det är Sävehof. Och Per Sandström har alltså stått för 2 stycken straffräddningar. 6 minuter totalt sett också i utvisningar. Sitt kvar i pausen. Fredrik, du får ordet. Ja, jag tänker ganska snabbt lämna över till Kim Andersson och fråga vad du säger om den första halvleken. Nej, jag tycker vi spelar ganska bra, slarvar lite framåt, lite för snabba avslut, och bakåt kan vara lite bättre, men ja, vi leder ju med 3 bollar, så att, så dåligt är det inte. Hur är det att spela försvarsspel? Du är inte riktigt van. Nej, jag tycker det är fantastiskt att få vara med och slåss lite där bak. Man får ju ta ganska mycket stryk framåt, så att det trivs jag jättebra med, och nu har jag fått spela ganska mycket, så att det känns jättebra. Du Kim, det känns som ni springer omkring och latchar lite i anfallet ibland. Islänningars försvarsspel är ju kanske inte det allra bästa. Hur är det med motivationen? Nej, det är klart det sitter i bakhuvudet att vi är klara, men jag tycker att vi ska gå in och vinna den här matchen, för dels för att vi ska vara schyssta mot fransmännen här som vi spelar ihop med sitt, och inte gå in och lägga oss här. Det är viktigt för oss också att vi avslutar det här gruppspelet bra. Sen har du visat att du är en kontringsspelare av rang också. Du, den där halsflussen, det betyder ingenting tydligen. Nej, jag känner väl att det är lite tungt när man börjar springa för mycket, så att det sitter kvar lite grann, men så farligt är det inte. Är det jobbigt att prata också? Nej, nu är det inte jobbigt. Det är ganska lugnt. Du får ändå gå in och vila. Tack så mycket. Tack så då. Ja, Kim gör en bra första halvlek. Ja, han visar ju, han ser ut att vara oerhört spelsugen och mycket energi, och det syns ju på när han vill springa. Han springer hem, han springer upp och han springer överallt och han skjuter överallt, och jag tycker han har varit jätteduktig första halvlek. En tränares dröm, låter det som. Ja, både och. Han skjuter lite överallt, kanske inte så bra. Nej, men lite så är det ju. Du, islänningarna, du har konstaterat att deras försvarsspel är odugligt. Varför är det så dåligt? Ja, de spelar taktiskt under all kritik. Och de springer och de far och de rusar i zoner som de inte ska rusa i, och når inte Sävehof på ett ganska enkelt sätt, kan nå målchans varje gång. Och sen spelar de alldeles för odisciplinerat. De vårdar bollen för dåligt, alldeles för mycket tekniska fel, och sen springer de inte hem. Och det är egentligen den enda skillnaden som har varit i första halvlek. Det är väl att Sävehof har sprungit hem mycket, mycket bättre. Plus att Sandström kom igång i målet. Om de vårdar bollen, om de blir mer disciplinerade så att säga bakåt, vad konkret måste de ändra på för att få cool på skyttarna? Ja, de måste hålla ihop sitt försvarsspel mycket bättre. Vi såg en situation här när de var en man mindre. Då de släppte 3-0, och det var första passningen Sävehof fick läge. Spela mer tillsammans, som var mycket, mycket kyligare. De kan inte spela med samma energi och samma lidelse på alla spelare och på allt och alla satsningar. Det går inte. Olaf Sandström kändes som världens genom tiderna bästa kantspelare senast. Inte lika bra idag. Nej, men han har ju fina kvaliteter. Han kommer till fina lägen och har ett stort, stort register. Men han är självklart inte lika bra som han var på isen. Det går inte att vara. Nej. Det är ju inte bara Sävehof som är igång och lirar i Europacupen, utan också Reberslid och Skövde. Reberslid har lirat tidigare idag och det såg ut så här. Ja, Reberslid förlorade den första matchen mot Tosem Essen med 28-21 och började väldigt bra i dagens returmatch. Man ledde med 4-1, man ledde med 6-3, man ledde också med 15-14. Men därefter så var det tyska laget som kom igen. Jocke Ernstsson är ju skadad i Reberslid och det är ett tungt avbräck. Det är Tosem Essen i de orangea tröjorna, Reberslid således i de vita.
Faktiskt var det så för RIK att man ledde 6-2 ett tag och spelade 6-4 och hade alltså chans att göra ett jätteryck. Men man utnyttjade inte det läget. Ju längre matchen gick, desto bättre blev Tosem Essen som också vann 23-20 i den här matchen. Och totalt sett så blev det storseger RIK-utslaget. Men vidare i EHF-cupen, det kommer Skövde att gå eftersom man igår spelade mot ukrainska Portovic och vann med 36-23. Och det var en väldigt enkel seger där mot ukrainarna. Spelare som imponerade i Skövde, det var målvakten Lindblad. Också Forsmo och Rasmus Remer var riktigt bra. Låt mig också säga det när det handlar om RIK, att Magnus Lindén var medioker medan Fredrik Pettersson och Lars Bernhardsson var bra. I Tosem Essen dominerade Torgovanov och Silagi. Ja, så här ser det alltså ut för de svenska Europacup-lagen. Rebeslid alltså utslaget mot Tosem Essen. Skövde ser väldigt bra ut, möter ju Portovic idag igen. Och Drott har en svår uppgift när man idag lirar mot Köpenhamn på bortaplan. Men man har ju 8 mål att ta in. Du Per, de där bilderna var ju härliga. Hur pass hårt är det att stå i mål i kortbyxor? Stenhårt tycker jag. Christian Hannavall har ju alltid gjort det. Jag gör det även när han är med i landslaget. Det är lite tufft. Det gjorde man ju förr, stod man i kortbyxor. Men det är väldigt sällan man ser det nu. Ja, det var bättre förr, istället så. Ja. Du Per, låt oss blicka framåt mot det fortsatta Champions League-äventyret för Sävehof. Vi har ju 16 lag kvar, eller vi kommer att få 16 lag kvar när det är dags för åttondelen. Matcher som lottas på tisdag alltså. Och Per har haft i uppgift hela veckan att ranka lagen som är kvar. Om vi börjar med grupp tvåorna så ska vi titta på vad Per har åstadkommit. Ja, av tvåorna där alltså Sävehof hamnar på andra plats här i grupp F så ser det ut så här. Barcelona, storlag som förstås blir en svår nöt att knäcka för den etta som de lottas mot. Ja, alltså de tre första rankade lagen här, Barcelona, Lemgo och Sälje, är ju ett stråvassare än övriga lag. Sen sticker jag ut hakan lite grann och säger att Sävehof är bättre än både Kolding och Gudme. Nu blir det förmodligen Zaparoche som går vidare och förmodligen Bani Karvina. Och de lagarna är Sävehof bättre än. De är alltså inte klara ännu som grupp 2, ett gruppspel som avslutas denna helg. Om vi tittar på ettorna då, de som har kommit först i respektive grupper, så ser det ut så här. Det är ju idel storlag, låt oss gå igenom dem. Ciudad Real, ja vad ska vi kalla det, handbollens Real Madrid med Kjellman i laget. Ja, det är det. Ett världslag egentligen kan man säga, och allt annat än en seger i Champions League, en besvikelse för dem. Och Vespren då, som är egentligen synonymt med det ungerska landslaget. Ja, och har även de här ex-kubanerna, Perez och Diaz. Och Vespren är ett av de värsta ställena man kan spela i hela Europa. Också en oerhört erfaren motståndare. Ja, och ett av de här lagen åker alltså Sävehof på i nästa omgång. Flensburg då med Kent Harry Andersson. Ja, mycket nordbo, mycket danskar och norskar. Och kommer att vara väldigt pålästa när de möter, om de nu får Sävehof och så vidare. Ett besvärligt lag att möta också. Fortsätter med Portland San Antonio, så har ju om Jackson Richardson i laget, en profil förstås. Ja, och även Ivan Obalic som blev utsett till världens bästa handbollsspelare här, och en räcka andra spelare också, ett storlag. Sen har vi ju Kiel, Montpellier, Pixeged och Tjehovski kvar då. Kiel kan man inte få möta. Nej. Du tror att både Tjehovski och Pixeged har man en hyfsad chans mot? Ja, Seged är lite sämre än vad Vespre är med, men de är lika hemmastarka, men man har en större chans att vinna på borta, eller på sin hemmaplan har man större chans att vinna. Moskva har ett flertal spelare från det ryska landslaget, Ivanov och Ratsorsev och Chipurin bland annat. Men är klart svagare på bortaplan. Och åker man på Seged så får man ju också möta Andjelkovic, den gamle Sävehof-spelaren. Men det är en tuff uppgift. Ja, det är det. Jag tror nog, alltså, tror, men Sävehof har de sista åren spelat väldigt bra mot franska lag. Både mot Créteil och mot Paris för några år sedan. Jag tror att Montpellier skulle kunna vara en motståndare som man skulle realistiskt kunna besegra. Montpellier vann Champions League för 2 år sedan. Men är lite på, inte på nedgång, de är inte riktigt lika bra. Och jag tror att Sävehofs spelstil passar mot franska lag. Ja, låt oss lyssna med Rustan Lundbäck. Jag drömmer motståndaren Montpellier. Nej, jag vet inte. Jag har ingen aning. Jag vet inte så mycket om motståndarna som Per. Du kanske får snacka lite med Per efter matchen. Han bjuder säkert på några. Jo, precis. Ja, de vi får, de ska jag nog läsa in. Men innan så vet jag inte så mycket. Men Ciudad Adrial och Vesprem och så vidare, det är förstås namn som förpliktar. Ja, precis. Men då kan de kanske underskatta oss lite, så det kan vara en fördel. Tror ni efter det att spelet ni underskattas? Nej, jag vet inte. Jag har ingen aning. Rösta något, har en aning om i första halvleken, vad tycker du?
Jag tycker vi gör ju många mål. Fast vi missar lite i början där, men bakåt där, vi har släppt in väldigt många mål också. Men de är så jobbiga, så det, är man inte på tårna riktigt så får man det jobbigt mot dem alltså. Så är det, de är snabba, vässesnabba i sidled. Det där lite Hawaii-handbollen som har kännetecknat första halvlek är inget som tränare drömmer om oftast. Hur ser du på saken? Nej, men det är ju förutsättningar så inför den här matchen också. Då kan det bli lite sånt. Men som sagt, vi ser till att göra mål. Om vi nu kan få ihop ett lite bättre bakåt också, så hindrar de, så ska det nog bli bra. Och på tisdag startar du pluggandet av motståndarna. Ja, precis. Det är bra röstat. Tack. Man får ringa Per då. Ja, gör det. Vi tittar på höjdpunkter från den första halvlek. Skön snubbe den där, Rustan Lundbäck. För nytillkomna tittare, Höjkar var det som började matchen bäst. Hallgrimsson som gjorde ett av sina mål. Tre stycken till antalet i den första halvleken. Kim Andersson på hugget. Och så han gjorde mål där, ett av sina tre i den första halvleken. Främste målskytt var han ändå inte, eftersom Fritsson och Larholm har dominerat målskytten. Larholm till just Fritsson. Ju längre halvleken gick, desto bättre spelade Sävehof. Man fortsatte att spela bra i offensiven, men man skärpte framförallt till defensiven. Och så kom också Per Sandström in och räddade ett par viktiga bollar. Och stackars Gudmundsson, målvakten där i Höjkar, han borde vara, ja, rent ut sagt förbannad på sina medspelare eftersom han inte har fått någon som helst hjälp i försvarsarbetet. Lennartsson med ett snyggt mål där. Många kontringsmål, många så kallade billiga mål för Sävehof, och det är ju sådana man är ute efter. En profil där i Höjkar, Olafsson. Härlig att skåda precis som Hallgrimsson. 19-16 är det till Sävehof. 19-16 är det, helt korrekt. Vi summerar ihop där Europacup-snacket eller Champions League-snacket med vem är den värsta motståndaren Sävehof kan få på tisdag? Jag tror att det är de tre topplagen som vi rankade här. Ciudad Real, Vesprem och Flensburg. De andra lagen har man chans på, nej, det, mer rejäl chans. Det var ju en helgardering som hette duga. Om du får ett lag de vill ha då? Det vet jag ju inte, men jag tror alltså Montpellier eller ryssarna. För att ryssarna är mycket sämre på bortaplan. Det var inte ett lag, det var två. Ryssarna då. Chris, det är dags för den andra halvleken. 19-16 har vi redan konstaterat. Sävehof i ledning. Alltid lika härligt att höra halvtidssnacket. Då ska den andra halvleken alldeles strax till att börja. Då får vi se om Sävehof eventuellt experimenterar en del i uppställningen. Sandström lär få fortsatt förtroende. Robert Johansson och Fahlgren lär starta. Och Ernelin skymtade ni kanske på bänken där. Ernelin som har problem med en axelskada. Och han kan eventuellt spela om det så behövs. Men vilar man honom i fortsättningen så tror jag han har mycket vunnit. Domarna från Österrike, Reisinger och Kaschitz. Landslagsmålvakten i Island, Gudmundsson. Just målvaktssidan har varit ett problem under de senaste åren i det isländska landslaget. Fortsätter bara Sävehof så som man avslutade den första halvleken, så kommer det att bli seger för Sävehof. Men Sävehof har alltså inte chansen att ta sig förbi Kiel och bli en gruppetta. Även om man skulle vinna med massa mål här och Kiel också går att förlora stort mot Kretej. Den matchen börjar för övrigt om några minuter. I det inbördesmötet lagen emellan Kiel och Sävehof så är alltså Kiel klart bättre. Därav att Sävehof inte kan gå förbi. För nytillkomna tittare, Sävehof i de svarta tröjorna, 19-16. Den andra halvleken har börjat. Det är den sista halvleken för Sävehofs del i gruppspelet i Champions League för säsongen. Efter det här väntar alltså åttondelsfinal. Fantastiskt gjort. Fahlgren på genombrott, bra räddning Gudmundsson. Nu prövar Höjkar ett annorlunda försvarsspel som kallas för 5-1 eller 5+1. Och det gör man nog rätt i efter den första halvleken. Därför att? Nej, man fick inte till försvarsspelet. Man vann ingenstans och Sävehof fick väldigt mycket enkla målchanser och det var därför. Robert Johansson, jättetalang i mål.
Fint spelat, bra tålamod och släpper ut den till en kantspelare med stor räckvidd. Och får det säga bena och släpper den där också. Vad kan du säga om Robert Johansson? Nej, jag kan säga att han är en trevlig kille, men också en väldigt duktig handbollsspelare och en stor talang. Var med och vann UVM-guld trots att han var två år yngre än de andra. Alltså det är lite grann här, jag har varit inne på förut med kantspelare med internationellt snitt. Han är ganska stor, han har bra räckvidd och kan säkerligen spela tvåa på sikt också i försvaret. Ingebrigtsson. Hallgrimsson. Väldigt trångt i mitten. Bra försvarsspel här i Sävehof. Armen kommer upp, nu måste man avsluta. Skön bild där på tränaren Palle Olafsson. Jag kan inte låta bli att garva. Han såg så lugn och avslappnad ut. Ja, bra Per Sandström. Kim Andersson. Ja, där borde faktiskt Fritsson ha tagit bollen. Kim Andersson har fått sig en smäll, ligger kvar och har ont. Utanför bild, har riktigt ont. Tar sig för magen samtidigt som det blir en reducering där. Brynjarsson 19 eller 20. 17. Men hur gick det med Kim då? Han har rest sig upp, är med i spelet igen. Tar sig då för magen. Sävehof hittar direkt metodik mot deras 5-1-försvar. Nu tappade ju Fritsson bollen, inte mycket att säga om det, men han var ju helt ren och de har spelat loss tre fina anfall. Larholm, Kim Andersson. Ah, på kraft via stolpen. Det är så skönt att se. Här ser vi på reprisen. Här kommer han alltså och hänger länge. Och sen i sista stund så viker han armen och skjuter. Jag kan också säga det att Drott har spelat idag. Man vann på bortaplan mot Köpenhamn, men det räckte inte för avancemang eftersom man förlorade stort på hemmaplan. Sandström, bra gjort. Också iskallt och fräckt gjort, inte minst av Robert Johansson. Historien upprepar sig så fort Höka missar ett avslut. Om man inte får mål så är Sävehof där och får fatt i den och spelar väldigt fin kontringshandboll. Synd att Drott gick ner sig på hemmaplanen med tanke på att man vann på bortaplan. Det var en väldigt stor förlust hemma, lite otippat stor. FCK har visat bra form i danska ligan det sista, men stryk med 8 vänder man. Det gör man inte. Hallgrimsson drabbas av en 2 minuters utvisning. Snackar lite för mycket med domarna. Går man också ut och punktmarkerar Ingolfsson. Torisson kommer in som mitt nya. Ja, han fintar bort Per Sandström där. Ja, bra gjort. Gudrunasson som därmed gör sitt fjärde mål i matchen. Fahlgren till Kim Andersson som spelar snyggt och målvakten kommer snabbt ut och står för en excellent räddning. Sävehof är en man mer och söker återigen läge för Fritsson inne på linjen och Höjkar går återigen på den första satsningen. Ahlgren, Larholm med kraft, med akkuratess, 23-18. Sävehof har spelat matchen igenom ett riktigt, riktigt bra 6-5-spel, utvisningsspel, där Höjkar inte varit i närheten av. Och de har spelat på ett par olika modeller som alla tre har gett väldigt, väldigt fin utdelning.
Olafsson. Varför fick han frikast? Ja, det är väl en knuff eller någonting. Jag vet inte. Det såg inte jag. Främsta målskyttarna i matchen. Larholm har gått upp på delad första plats. Lennartsson får frikastet emot sig. Det förstår jag inte heller varför. Men lyckligtvis så blir det inget mål i den situationen. Oj, vad arg han blev, Lennartsson, på domaren där. Lennartsson som kommer igenom här och får in bollen. Vad stark han är. Ja, där står han säkert lite i golvet, men det får man ju göra internationellt. Så att, nej, det är fint gjort. Och så är det sista sekunderna, jag uppfattar det, att det är 5-6 sekunder kvar utvisningen bara. Då tar man den chansen. Du sa en intressant sak där. Man får alltså till viss del stå i golvet internationellt. Menar du då när man får en knuff i sådana här lägen? Ja, eller? Men det är lite mer vedertaget att om det är ett tufft läge och då tillåter domarna att man står ner lite grann. Så är det ju. För annars är det naturligtvis inte tillåtet. Nej, alltså annars är det kanske istället en straff i en sån här situation i Sverige. Men det är det sällan internationellt. Det är väl i och för sig en generalisering. Men det är ditt jobb. Ja. Att tycka och tänka och vara lite spektakulär. Kontringstillfälle och här kommer man 3-2. Johansson tycker att det är roligt att spela handboll nu. 2018. Ja, det gör han. Och Sävehof utklassar Höjkar i den här perioden. De är numret större. Och Höjkar har tappat sitt spel, de har tappat sitt humör och de har tappat i stort sett allting som de behöver för att överhuvudtaget komma nära här. Medans Sävehof spelar lekfullt och enkelt och utan press. Det är därför den här motivationsfaktorn är väldigt svår att bedöma. Alla tycker det ska ju spela handboll. Och det visar de. Men egentligen är matchen mer betydelsefullt, ska vi veta, också för Höjkar. För nu är man mycket beroende av resultatet i den andra matchen i gruppen, Kiel mot Kretej. Nu måste man förlita sig på Kiel som bör vinna också mot Kretej, men man vet aldrig. Ja. Jag var inne på och menade var egentligen att det innebär inte alltid bara att ett lag har väldigt mycket att spela för. Och det andra laget har lite att spela för. Att det innebär att det laget har en stor fördel. Det har vi väl ett bevis på så här långt den här matchen. Att Sävehof som inte har någonting att spela för är ju, får vi säga, relativt överlägsna just nu. Det finns många exempel på det i de olika bollsporterna i världen genom åren. Kim Andersson, bra täckt också av Hallgrimsson på returen. Fritsson 26-19. Man är till tur också. Man ser att nummer 6 och nummer 4 i Höjkar nästan hela tiden söker varandra. Gudrunarsson och Hallgrimsson. De två var ju också himla bra i JM tillsammans. Ja, det var de. Men de har inte trycket i spelet nu. De möter Sävehof som är ganska samlade. Men inte alls den lidelsen som vi har sett tidigare. Kim Andersson via målvakt och stolpe. Ja, det är ju naturligtvis positivt för Höjkar att de två finner varandra när det går bra. Men det är också ganska så enkelt därmed att läsa Höjkars spel emellanåt. Ja, det har Sävehof gjort på ett mycket, mycket bättre sätt än uppe på Island. Men sen vill jag också betänka när vi pratar om att Sävehof är slitna. Men det är klart att Höjkar också är slitna och deras spel bygger ju på högt tempo, tuffa satsningar och med stor lidelse. Och det är klart att är de slitna då, så var väl de svårt att kunna trycka på det 60 minuter med lite resa och så hit också. Höjkar som leder sin serie. Det är ju två ligor på Island. Två högsta divisioner. Bra räddning därifrån målvakten Gudmundsson. Mycket bra spel av Sävehof. Man släpper bollen i exakt rätt läge och får ett jätteläge på kanten som ska vara mål. Robert Johansson. Larholm. Lennartsson och Kim Andersson. Det var faktiskt dåligt av Kim. Punkt slut. Jag vill inte kommentera det mycket mer. Ja,
Jag tycker det är roligt för Janne Lennartsson som får spela väldigt, väldigt mycket. Han brukar ju stå bakom Jonas Enlin, men han har varit fina både bakåt och framåt. Gränsen till en offensiv foul där. Gudrunarsson som tar ett tokavslut. Lennartsson som uppenbarligen hörde vad du sa. Alltså, hela spelidén har ju raserats i isländska höjkar här. Det är individuella avslut. Vi ser det här på skytten här, bara gå fram och skjuta. Vi ser det återigen en kast upp och det är friläge. Och det har ju varit en enormt mycket friläge, Chris, här under matchen. Också ett byte i höjkar nummer 23. Karlsson har kommit in. Nu vädrar de bänk. Det ska man göra om man ligger under med 7 och det är 20 kvar. Bra spelat där av Hallgrimsson till Svavarsson. Målet inte godkänt eftersom det är straffkast utdömt en 2 minuter också på Fransén. Det var en bra grej, den nyinkomna 23an där. Sätter bollen till mitten och sen kommer linjespelarna med och det är nog en ganska given utvisning på knuff i ryggen där. Men du Per, kan man inte göra så som man till exempel gör inom fotbollen ibland, att man låter spelet gå vidare för att se vad som ska hända i nästa moment? Här blev det ju mål och sen så kunde man ha tagit en 2 minuter på Fransé. Vi ska avvakta vad du har att säga. Vi ska se straffen först. Ingöf som mål. Nej, men så är det ju. Och så var det ju här också. Alltså, utvisningen delas ju ut när situationen är slut, alltså när den är färdig. Jag tror ju att domaren här nu bedömde att Savarsson låg ner i backen för mycket. Därför blev det straff. Hade han inte gjort det så hade det blivit mål och sen hade domaren visat 2 minuter. Bra. Lennartsson, Kim Andersson. Lennartsson som gör det på egen hand, 28-21. Ja, det är klart att Lennartsson är sugen, va? Men nu får han spela full tid både bakåt och framåt och vill visa Rustan Lundberg att han också är med och spela. Och det är ju en fantastiskt bra grej. Även om repriserna oftast avslöjar att de står i golfen. Ingulfsson gjorde sitt 5:e mål i matchen, 28-22. Omöjligt att Sävehof hinner göra 40 mål om det fortsätter på det här sättet. 50 sekunder kvar av Sävehof-utvisningen. Det ska också vara 2 minuter och det blir det. Då får man inte... Ja, nu ska vi se. Nu är det 17 minuter drygt kvar och 6 mål under. Har de lite kurage här nu i islänningar så försöker de ta den här chansen och göra 2-3-0 på de här utvisningarna. Då kan man ha lite häng sista 10. Mycket bra försvarsspel, det var fantastiskt bra jobb på 4 man. Och så pressa. Här är synd. Ja, det är det. Alltså, det är jättesvårt att spela 4 spelare. Här gjorde man det under en 15-20 sekunder på ett jättebra sätt. Och lite fel spel så kommer läge bara. Den är Olafsson. Fransén och Kim Andersson på botbänken. På väg in snart. Åtminstone så är Fransén det. Ska komma in i detta nu. Lennartsson gör ett kanonjobb där ute på kanten. Återigen är nära att komma igenom. Tar ett frikast och får framförallt tiden att gå. Lennartsson, stora profilen i den andra halvleken utan tvekan. Rutinerat av Larholm. Larholm är ju en extremt duktig penaltykille. Alltså han söker sina frikast och får det också här, fast att han har ingen som helst annan ambition än att få just frikast. Så tar han många sekunder på sig också, Larholm. Det är klart, då går det mycket sekunder och så får man tillbaka den ändå. Larholm
bra än en gång. Ja, nu ändrar han till slut. Men, det... men man dömer steg på Larholm där av avblåsningen. Karlsson. Block potatis nästan där för Sandström. Och den här utvisningen reder man ju ut förmodligen med att bara förlora med 1-0. Ja, det är bra eftersom man har varit två man mindre. Och så återigen man ser, alltså går in, söker frikast och tar tiden går. Det var fulltaligt. Fahlgren bjuder på en helikopter men det är avblåst för steg. Nej, säger du? Nej, men alltså, det är ju snurrfint och det är ju de här Larholm och Ernstsson-filten, va? Det är ju tråkigt att han ska bli avblåst för det. Utan straff där. Vi tar och tittar på den där snurrfinten. Alltså det är ju på reprisen, va? Det är klart, men domarna ser ingen repris. Men det är klart det kanske. Det var mer än fyra steg, men det... Den går inte att göra på mycket annat sätt, den snurrfinten. Ingolfsson gör mål på ett retfullt enkelt sätt. Det är kul om Sävehof vinner, men det var kul om det blev lite match nu i slutet. Och att det blev lite hett här också. Ja, det är möjligt. Det är bara fyra bollar upp nu för Sävehof som hade en stor ledning där. Med sju mål ett tag. Bra spelat. Johansson i det bortre. Det långa hörnet, 29-24. Det ligger också Lennartsson bakom. Drar på sig två spelare. Spelar vidare till Fahlgren som släpper ut den och Robert Johansson får ett väldigt stort kantlägg. Båda yttersexorna har varit riktigt bra, Robert Johansson och Lennartsson. Johansson här. Ja, synd. Underkanten har överliggaren. Lennartsson har kanske varit medvetet samspel. Ja. Det var nog ett samspel i så fall i den högre skolan. Ja, det är bra. Det är snyggt det passar. Ja. Tio skott, åtta mål. Vi tar och tittar på de främsta målskyttarna i matchen. Janne Lennartsson är bäst på plan om man tittar på målskyttet. Hallgrimsson, Ingolfsson, Karlsson. Lennartsson är nog bäst på plan oavsett om vi räknar mål eller inte, tycker jag. Ja, det är bra. Armen uppe. På foten är på Kim Andersson där av avblåsningen. Frikastet alltså Höjkars. Det är mycket svårare för Höjkar att få in bollen på linjen idag. Till Savarsson. De har lyckats mycket färre gånger med det. Johansson, Fransén. Fransén med ett förflutet i RIK och kroppskultur. Hustan Lundbäck satt där på bänken och garvade lite. Så måste vi torka lite. Det är 12 och en halv minut kvar. 30-24 till fördel för Sävehof. Andersson. Och det känns i ärlighetens namn bara nu som om vi inväntar slutsignalen. Sävehof kommer att vinna det här. Robert Johansson. Bra. 31-24. Där ser vi lite grann Robban utnyttjar sina kvaliteter med att han är ganska stor och kan kliva långt på sina tre steg. Har en lång räckvidd så han viker ut, alltså fäller ut armen och då kommer inte de försvararna åt dem. Det är det jag tror att de egenskaperna gör att han kan bli en riktigt, riktigt bra handbollsspelare. Du nämner Robert Johansson, vi har tidigare nämnt Lennartsson och Patrik Fahlgren. Och i matchen mot Skövde så spelade inte Kim Andersson, inte Jonas Ernelin, inte Peter Möller på grund av skador. Vilken bredd det finns i Sävehof.
Ja, det finns en stor bredd och de har olika egenskaper. Nu är det också lite grann med vilket motstånd man möter. Jag tycker att Höjkar idag exempelvis har varit inte alls så bra som jag hade trott och hoppat de skulle vara när de kom hit. Men jag tycker att de har en bra mix av spelare. Med olika egenskaper. Och exempelvis Lennartsson har ju helt andra egenskaper än vad Robert Johansson har. Blott hans andra mål i matchen, Svavarsson. Fahlgren. Lennartsson. Fransén. Ja, det är kallt gjort där av Kim Andersson. Men vi måste också vara trovärdiga här genom att säga att det var på gränsen till en offensiv foul. Ja. Det är väldigt många situationer i en handbollsmatch som är på gränsen till styrmefoul eller straffar, vad vi ska kalla det, eller frikast. Men det som man vill som handbollsspelare och tränare är att i alla fall bli lite rim och reson och lite konsekvens i det. Domarna kan omöjligen uppfatta saker och ting rätt i sådana situationer. Man ska ha en linje i det och man ska vara klar och tydlig. Det är, då är man, blir man trygg som tränare och spelare. Varifrån kommer de bästa domarna? Sverige. I världen? Ja, men alltså som svensk så är du utbildad i svensk metodik och därför känner du igen dig mer när svenskar dömer. Men det är svårare att identifiera sig med andra domare länder, eller andra domare från andra länder som kommer utifrån. Men det, är ju, det grundar sig ju i sätt att se på handboll och vad man tycker. Fransén drabbas av sin andra 2 minuters utvisning i matchen. Algrimsson, Ingolfsson, till Olafsson. Bra spelat säger du och mål blir det också. Robert Johansson är lite för het på kontring och då hoppar mittnian över en position och slänger den direkt ut i kanten. Lite maskerat. Det var en bra grej. Ska vi se om Sävehof kan fullfölja matchen. Kommer ni ihåg Kretej-matchen på hemmaplan? Då hade man svårt i slutskedet. Det blev ändå en klar seger. Men man släppte in Kretej målmässigt i den matchen. Man hade också problem på bortaplan mot just Kretej. Det är 2016. Det blev oavgjort. Lite onödigt kan tyckas att det bara blev oavgjort där. Det är viktigt att man fullföljer. På andra sidan så gjorde man en fantastisk avslutning i bortamatchen mot Höjkar. Mer eller mindre man för en stund där var det i Höjkar. Bra spelat. Larholm på returen. Han gör en Olafsson, det vill säga knorrar i bollen. Sävehof gör en jättefin grej här. Lite ungdomssamarbete mellan Fahlgren och Robert Johansson. En Pokrajart, sån här rösen kallas. Efter en jugoslavisk träning. Kort inspelning också. Klockan har lagt av i hallen. Därav att det inte är någon klocka i bild. Och därav att det är ett spelavbrott. Vad heter den där juggen? Pokrajart. Det finns också något som heter juggerörelse. Ja, det gör det. Har vi sett det i matchen? Nej, det tror jag inte vi har sett faktiskt. Vad innebär det? Ja, kan jag rita upp så. Nej, det är ju ett platsbyte egentligen. Man, samtidigt som man drar isär och spelar en spelare så byter två andra spelare plats. Men det är lite svårt att prata om den rörelsen man ska rita. Men kommer den här rörelsen här på banan, då ska jag säga. Så det är ju många av de kombinationerna som är döpta är ju från någonting, alltså rysk spärr finns det, var det en linjespelare gör rött, finns en checkväxel, det kommer väl ursprungligen. Finns det några svenska uttryck då? Ja, gurkburk måste vara ett svenskt, men jag tror inte det var en svensk rörelse från början, men det ska låta vara osatt. Jag tror det var ryssarna, men jag är inte 100. Ja, bra genombrott där på egen hand, Ingolfsson. Och
klockan har alltså pajat här inne. Vi vet inte hur länge de har spelat. Men vi har en studioman som springer där nere och jobbar på det hela. Och kommer att rapportera hur mycket tid det är kvar. Sävehov har alltså alltjämt Fransén utvisad. Fransén som kommer in i detta nu. Kontringstillfälle då för Höjka som bjuds tillbaka i matchen. Han gör mål där också, Brynjarsson. Ja, du. Det är ju 33-28 är alltså ställningen. Får vi börja föra protokoll här. Och nu ändrar sig spiken. Jag tänkte väl det. 33-29 är ställningen. Ja, det där är ju långt ifrån bra. Egentligen borde man ta ett avbrott, fixa till det här så vi får ordning på det. Det här gillar jag inte. Nej. Larholm. Armen uppe. Andersson måste avsluta och gör det. Viktigt mål. 34-29. 34-29. Kim Andersson. 23-30. Det är 6,5 minuter kvar får vi reda på. 34-29 alltså. Ingebsson. Hallgrimsson. Inspel till Svavarsson. Ja, lite väl enkelt. Svavarsson skjuter också lite nonchalant. Studsen kommer för tidigt. Det tackar vi för. Larholm. Så gör man ett byte i Sävehof. Fahlgren utgår. Fransén inkommer. Fem och en halv minut kvar. 34-29. Larholm. Kim Andersson. Och där får vi se ett mycket vackert mål. Jonas Larholm. Tillfälle för Fritzson. 2-0 kommer man här. Oh, vilken härlig räddning där från Gudmundsson. Det var lite kanske, jag vet inte. Det var en skruv i midjehöjd. Det var inte så ofta man ser. Ja, vi kan börja sammanfatta matchen här så småningom. Vi kan också säga det att Redbergslid har förlorat idag i returmatchen mot Tusen Essen. Utslaget är man ur Europaspelet. Drott har besegrat Köpenhamn på bortaplan men förlorade stort på hemmaplan i den första matchen. Också Drott i utslaget. Skövde kommer att avancera samtidigt som Larholm gör mål igen. Och nu har vi också klockan i funktion. Det är 4,5 minut kvar, 36-29. Nu är det bara frågan om Sävehof hinner göra 40 mål. Kim Andersson, 37-29. Han ser inte så sliten ut när han spelar. I alla fall. Och inte Kim heller. Now is the time correct. Det är klart när det blir såna här öppna ytor så det älskar ju de här unga killarna att få spela och springa på mycket kontringar och en fin grej. Ni kanske undrar varför vi inte kommer med några resultat när det handlar om Skövde. Igår spelade man ju mot ukrainska Porto, vilka vann med 13 bollar. Man köpte sin bortamatch så att man kunde spela den på hemmaplan. Så båda matcherna spelas alltså i Skövde. Det kommer att gå vidare i den kuppen. Två svenska lag kvar i Europaspelet.
Lindberg. Fransén. Hur länge får man behålla Lindberg? Ja, så det är väl sagt att han bara ska spela under det här första halvåret. Men jag vet inte exakt detaljerna i det. Om det är sagt att han ska sedan spela med Tumba under vårsan. Jag har inte Tumba något emot. Straff. Nej, det har inte. Jag tycker att Sävehof har gjort en väldigt gedigen insats. De har varit fokuserade och koncentrerade förutom under en period i första halvlek där båda lagarna mest sprang och kastade bollen fel. Men efter det så har de behärskat. Tredje straffräddningen ifrån Sandström. Ingolfsson var det som kastade. Det är mindre än tre minuter kvar, 37-30. Fransén till Lindberg. Domaren kommer upp med armen, Fransén. Luftar många spelare som normalt sett inte med i första uppställningen. En som har kommit in här också, det är nummer 4, Jocke Stenqvist. Bra den igen ifrån Gudmundsson, men det är Sävehof-boll. Två minuter kvar. Andersson. Nästan till tyst där inne i Partillebohallen. Fin räddning igen ifrån Gudmundsson. Svavarsson som har vaknat lite på slutet. In med bollen via Sandström. Svavarsson har ju kanske vaknat lite, men han har inte alls fått de stora ytorna heller som han fick uppe på Island. Och han har inte varit lika effektiv. Det är väl det svenska lag är väldigt, väldigt duktiga på. Det är att de läser in läxan och läser den. Och det har ju Sävehof gjort här idag. Kul att ta också Jocke Stenqvist för mål. Han fin rörelse också. Stenqvist är ju en helt annorlunda spelartyp. Han är ju större än vad Fritzson är. Men också en spännande spelare på sikt. Minuten kvar i detta nu. Hallgrimsson, Thorisson, Ingolfsson. Ja, snygg avslutning. Riktigt tjusigt. 38-32. Får sig en knuff där också av Lindberg. Ändå får han in bollen på det vackra sättet. 20 sekunder kvar. Sävehof har naturligtvis ingen som helst brådska. Spiken säger till publiken att applådera sitt Sävehof. Publiken som nästan somnat till här på slutet. Kim Andersson, Lindberg, 5 sekunder kvar. Vi får ett sista frikast i matchen, det är det sista som sker. Och Kim Andersson orkar inte ens avsluta på mål. Han kastar faktiskt bara bollen till domaren. 38-32 skrivs slutsiffrorna till här. Till fördel för Sävehof som spelar oavgjort på bortaplan mot Höjkar och mot Kretej. Förlorar på bortaplan mot Kiel men vinner samtliga sina tre hemmamatcher. Och det är väldigt imponerande och det är mycket roligt för svensk klubblagshandboll att kunna konstatera att Sävehof spelar åttondelsfinal i Champions League. Och vi kommer att få intervjuer. Jag tror att Lennartsson är en spelare som vi ska ta och snacka lite med. Ska delas ut priser också till matchens lirare. Skulle vara kul att höra vilka det blir som blir utsedda till det. Så jag hoppas vi ligger kvar lite innan vi lämnar till Fredrik och intervju med Lennartsson. Ska vi höra. Number 4,
Hallgrimsson utses till främste spelare i Höjkar. Landslagsspelaren Hallgrimsson. Ska vi se om det blir Lennart som då. Han står där borta med lurarna på. Då får han ta emot sina blommor lite senare i så fall. Jajamensan, Janne Lennartsson utses till främste spelare. Studiomannen springer bort till honom och plockar av honom hörlurarna. Och Lennartsson får ta emot pris. Ja, roligt. Ernelins ersättare, främste spelare idag. 38-32 till fördel för Sävehof. Statistik visar att hela 60 skott ifrån Sävehof och 61 från Höjkar talar sitt tydliga språk. Ett effektivt Sävehof också på 6 meter. Ett mindre effektivt Höjkar från 9 meter. Och 3 straffräddningar också ifrån Per Sandström. Nu däremot så ska det bli intervju med Per eller Janne Lennartsson. Ja, det var förskräckligt vad svårt det var för Chris att lämna över ljud och bild hit. Nu, Janne Lennartsson, ska vi höra med dig hur roligt det var att spela. Det såg ut som du var på spelhumör i alla fall. Ja, absolut. Det här är ju, det är så det ska vara. Ingenting att förlora, bara gå ut och köra hela tiden. Hur är det för egen del? Du har fått begränsat med speltid tidigare. Var det här också ett sätt för dig att visa för rösten att jag ska med samma med och lira? Ja, klart jag vill spela hela tiden, men jag kan säga att det är lärorikt att spela med Jonas också. Han lär ut mycket och så. Vad var nyckeln idag? Det känns som om det här är en sån här match som du gillar när det blir lite hafsigt, mycket kontringar och så. Ja, nyckeln idag, jag vet inte, det var väl att vi var tvungna att gå in och visa att vi vill vinna alla matcher och så. Det betyder inte så mycket den här matchen egentligen, men det är alltid viktigt att vinna på hemmaplan. Hur är fortsättningen här nu då? Vilka ser du som drömmotståndare? Drömmotståndare? Det skulle vara härligt att möta Ciudad Real och Kjellman och dem. Jag vet inte, det finns väl inga drömmotståndare direkt. Du går på det enklaste motståndet, Ciudad Real? Absolut. Du, sist kommer bara ett litet råd. Det krävs ljummet vatten i vasen för att de där blommorna ska överleva. Det är vinter nu. Min fru tar hand om det. Ja, det är bra. Tack så hjärtligt. Ja, Lennartsson är en bra insats. Ja, Lennartsson var bäst på plan och han hade framförallt en fantastisk period i de första 20 minuterna i andra halvlek. Och det var såklart bra utnämning. Du, andra halvlek, var den bättre än den första för Sävehof? Ja, de gjorde slut på matchen direkt och första 10 minuterna, sen var matchen i stort sett färdig. Koncentrerat och de var överlägsna totalt sett, tyckte jag, på matchen. Jonas Lararm, hur är det med ryggen? Jo, det är ganska bra. Det släppte igår kväll och idag, så det känns bra nu. Du fick ju några rejäla smällar också, det kanske hjälpte till. Ja, det var ganska lugnt idag. Det var Skövde-matchen i onsdag som var lite jobbigt. Du Jonas, om vi blickar framåt nu, hur pass sliten är du med tanke på World Cup och kommande Champions League? Det är lite annorlunda i World Cup. Det är lite annorlunda. Jag kanske inte får lika mycket speltid i landslaget och man får gå in och göra lite punktinsatser istället. Men det blir roligt att spela. Det är klart jag är lite sliten och det har varit mycket matcher, men nu ser jag fram emot World Cup, helt klart. Går det att blicka framåt mot Champions League redan nu när man har en så stor turné som World Cup framför sig? Ja, jag har börjat tänka lite på det, har jag gjort. Och nu vet vi inte, får se, det blir spännande att se hur lottningen blir, vilka vi får möta. Men det blir roliga matcher igen och det är fester. Vi kanske får spela i Skandinavien igen mot ett bra lag och det är bara roligt. Janne Lennartsson ville ha Ciudad Real, vad vill du ha? Ja, det hade varit kul. Det hade varit kul att möta, kanske åka ner till Barcelona och spela eller något liknande. Kanske möta Daniel Andjelkovic lag i Pixaged där också. Det hade varit kul att få puckla på honom lite. Du tänker mest på solbrännan. Vad säger som Tjechovski i Moskva? Ja, det är också härligt. Det får man härdas lite. Den ryska tundran kanske. Det låter bra. Ja, vad härligt Jonas. Lycka till i World Cup. Tack så mycket. Ja, framtidsutsikterna för Sävehof, vad ska vi kalla dem? Inte allt för goda. Det är tufft motstånd vem de än får. Ja, men det är det ju. Alltså, men det beror lite grann vilka som vi vinner på, vilket lag de får. Och alltså hemmaplan är en maktfaktor och kan man drämma till ett lag av de här hemma med en hyfsad marginal på kanske 4, 5, 6, 7 mål så har man ju chansen. Men det är klart att det blir tufft. Men 3-4 av de här lagen är inte alls orimligt på förhand. Chris, till skillnad från dig tycker jag det är okej att lämna över ordet. Ja, då ska vi invänta lite highlightsbilder kommer här också. Johansson strålande i den andra halvleken, Robert i förnamn. Stod för 5 stycken mål i den andra halvleken.
högersexan och vänstersexan Johansson och Lennartsson. Mycket bra. Sandström stundtals riktigt bra. Gudrunarsson med ett av sina fyra mål. I den andra halvleken så ryckte Sävehof och spelade faktiskt stundtals ut Höjkar. Slutsiffrorna skrevs till 38-32 Larholm med ett av sina nio mål. Larholm därmed så att han fortsätter att vara framgångsrik i målskyttet i Champions League. Lennartsson som gör mål där. Per sa jag när vi skulle lämna över till intervjun. Janne Lennartsson är det ju. Per Lennartsson är en gammal storspelare i bandy. Och bandy det sänder vi också här på SVT. Imorgon sänder vi Bollnäs mot Hammarby. Missa inte det. Olafsson, en lirare. En spelare som vi har lärt oss namnet på och som vi kommer att få höra talas om mycket framöver. Flera chanser fick man också i Sävehof att göra mål i det här anfallet. Och i många anfall försvarsspelet stundtals riktigt dåligt i Höjkar. 38-32. Och vi ska avsluta det här highlights-paketet med att titta på tabellen i Champions League. Och det är en mycket trevlig läsning. Eller vad säger du, Fredrik? Ja, visst är det det. Sävehof vidare alltså till åttondelsfinal. Ni kan det här vid det här laget. Lottningen som sker på tisdag. Två dagar kvar. Kriteri Kiel där senare ikväll. Men Sävehof som sagt, mycket starkt insats i Champions League-gruppspel. Bara en förlust på sex matcher. Ja, handbollen följer ni förstås på SVT 24, det vet ni med det här laget. Imorgon så är vi i Eskilstuna sporthall och tittar till Guif mot kroppskultur. Sitt kvar här i afton för det blir hockey. Tack Per, hoppas det är okej att jag lämnar ut telefonnumret till Rustan så han kan läsa på inför Champions League. Champions League, som ni ser i SVT 24, åttondelarna lottas på tisdag, nu säger vi. Tack själv. The race is on.